Anders Blomqvist står omnämnd som ringkar och dödgrävare i Flisby församling. Han var alltså vad vi i dagligt tal skulle kalla kyrkvaktmästare. Anders och hans hustru Hedvig Charlotta, de hade gift sig 1839 och var båda i 70-årsåldern har dock gått till historien eftersom de mördades i sitt hem, torparstället Rävudden. Mordet ägde rum den 11 november 1884, och ända sedan dess har man i bygden diskuterat och undrat vem som begick mordet. Förövaren hade på kvällen fått övernattning hos sparet med avsikt att råna dem. Som moderedskap använde mördaren ett vedträm vilket han riktade flera slag mot makarnas huvuden medan de låg och sov i sin säng. Mördaren fick med sig en penningpung innehållande mellan 25 och 30 kronor, ett fickur samt nyckeln till stugans ytterdörr. Däremot glömde han kvar en sliten penningbörs innehållande en krona. Man grep senare en misstänkt. Mannen som betecknades som löstrivare var lätt att känna igen då han hade rött skägg, men han hade rakat av sig detta innan gripandet. Under lämnade han också flera motstridiga uppgifter, men måste dock efter en tid släppas. Fyra år efter mordet satt också en Flisbybo häktad, men även han släpptes i brist på bindande bevis. Mordundersökningen leddes för övrigt av en kronolänsman vid namn Wallander.